plus cirka 580 000 som du ser. Ja, 581 000. Varav kontoägaren får 20% av vinsten, 116 000 direkt i kontoägarens ficka. Och de har upptäckt att vi är vinnande spelare. När jag försöker lägga det här spelet så står det här: max insats 10,80 kronor. Algoritmer som är baserade på våra modeller och våra strategier. Enskilda spel har ingen påverkan på oss, för vi vet att med tiden kommer vi tjäna pengar. Lyssna nu, jag sitter och bettar lite på Unibet. Kolla här, jag vinner 30 000, jag lägger in 1000 kronor. Jag vinner 30 000, jag vinner 30 000 från 1000 kronor. Jag har fucking maskin på att betta, det här är sjukt. Jag lägger in några tusen i skolan, jag sitter och jag skakar. Kolla, kolla, det blir gånger 2 gånger 7 gånger 40. Jag vinner 60 000, jag vinner 60 000. Gurra, gurra, oh jävlar. Gurra, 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 kolla, gånger 7 och 40 och jag vann. Så där såg du ut för cirka 5 år sedan. Jag trodde jag var kungen över bettingen. Jag trodde liksom att det är det här man ska göra, nu kommer jag liksom, jag kommer tjäna pengar på det. Jag hade verkligen ingen aning om vad det där var en början till. Ni vet säkert redan min historia om allt mitt spelmissbruk förut, så att det behöver jag inte gå in på. Vilket jag säger, jag kan lämna länk i beskrivningen till det, om det är någon som vill se den. Det var typ 4 år sedan. I den här videon kommer jag gå in på sanningen bakom spelbolagen. Lite hur de jobbar, hur det fungerar, hur de gör för att alltid tjäna pengar och alltid ha en fördel mot oss spelare. Jag och Kevin har dragit hit igen grabbar som är ett så kallat betting-syndikat. De jobbar heltid med sportbetting och är en av de 0,1% som faktiskt går med vinst över tid och tjänar pengar på spelbolagen. Dessa grabbar har extremt bra koll på hur spelbolagen jobbar. I den här dokumentären så kommer grabbarna tar med oss på insidan av deras verksamhet och förklarar allt från matematiken bakom hur betting fungerar till hur spelbolagets affärsmodeller är utformade. Grabbarna vill även vara censurerade för att de vill inte kännas igen av spelbolagen. Grabbarna jag hälsar på kommer förklara varför det är extremt svårt att ha en edge mot spelbolagen. Varför 99% av alla förlora pengar över tid. Även lite kort fakta om spel generellt. Det finns 429 aktörer i Sverige med svensk spellicens. 4% av befolkningen i Sverige har ett aktivt spelmissbruk. 4%, det är mycket. Det är jättemycket. I januari 2019 så var 19 943 personer avstängda ifrån spelpaus. Alltså hade anmält sig hos spelpaus för att inte kunna spela. Och nu i dagsläget är det cirka 80 000. Så det har ökat drastiskt. Vilket i och för sig är bra att man väljer att spelpausa sig, tycker jag själv. Tjena, tjena. Välkomna. Tack, tack. Välkomna till Lian, kontoret. Oh, jävlar. Helvete, vad fett. Okej, jag är väldigt, väldigt intresserad nu om vilka ni är, vad ni gör. Jag har liksom kommit hit för att jag är intresserad av det här och förklara, och så förklara för er hemma att det här är absolut ingenting att vi uppmanar till att man ska spela. Liksom, ni vet om själva att jag har varit spelberoende för 4 år sedan. Jag liksom, ni får kolla på hela videon, men det här är liksom för att hjälpa folk. Det är noll uppmuntring till att spela. Ja, precis. Vårt mål är att personer som inte är lönsamma på sportbetting inte spelar. Och vi som är lönsamma på sportbetting spelar. Det här är Daniel och han är en av sportbettarna i gruppen. Han sitter dagligen och hittar spel som gruppen bettar på. Han är basically en real life Rain Man, vilket man kommer få se mer av senare. Och det var en del av en slump, eller vad man ska säga, att vi kom in på det här spåret. Jag och några kompisar bettade lite, kanske fem år sedan eller något sånt där, spelade vi ibland för skojs skull, med små pengar såklart. Sen hörde vi talas egentligen om att folk faktiskt tjänade pengar på det och tänkte, hur fan gör de det? För att det gjorde ju definitivt inte vi då. Men vid det här laget, tusentals timmar av research och försökt olika saker och misslyckats, försökt saker och sen lyckats till slut. Det är liksom det som ligger bakom det som ni ser idag. Ja, hur länge då har ni levt på sportsbetting liksom? Flera år nu, och i 2 år ungefär så har vi gjort det här på heltid. Och det var så att så fort jag tjänade mer pengar under en månad på sportbettingen på mitt jobb, så var det ett ganska enkelt val för mig. Då gör man både något som är ovanligt utmanande, och dessutom kan man få lite liksom glädje utav att ta pengar från spelbolagen. Så det är inte liksom pengar som, de är på något sätt mer värda än pengar i allmänhet, för att vi har tagit pengar från spelbolagen. Ja, man kan ju känna, jag känner det, att de är riktiga vider egentligen, som att
Fan, ja, de har tagit skapligt mycket av mig, om man säger så. Jo, men precis. De är ju väldigt måna om att tjäna pengar på folk. Och är inte särskilt glada när folk tjänar pengar på dem. Så det är roligt att... Ja, jag tycker till och med kul. Inte för att jag tjänar pengar på spelbolag. Men det är kul att ni tar av dem ändå, tycker jag. Och sen är det kul att genom den processen också så tjänar vi pengar åt folk som har förlorat pengar på spelbolagen. Det är bara win-win egentligen. Ja, precis. Ja. Det är det som jag tycker är bland det roligaste med det vi gör. Liksom. Utmanande och sen... tar man pengar som är hos personer som inte tycker vi förtjänar dem. Och sen ger man till dem som förtjänar det mer. Ja, precis. Vilket är vem som helst i våra ögon. Kan du förklara liksom så här, hur i slutändan liksom, hur liten chansen faktiskt är att man vinner pengar? För jag gissar väl, alltså, som uttal säger, har man hört massa gånger, huset vinner alltid. Ja, i det här fallet kanske är väl där. Ja, det är det här huset. Det här huset som vinner då. Men liksom generellt såklart. I längden vinner man ju inte på betting. Det här är Bill. Man kan säga att Bill är CEO över gruppen. Och Bill är även en av grundarna. Bill har ett övergripande ansvar. Samt så hjälper han till med kontohantering. Jag har haft några stora vinster liksom. Som jag har visat flera gånger. Och de kommer in, sen kommer pengarna ut lika fort. Liksom. Precis. Man går inte plus. Nej, och framförallt när man håller på med sportbetting så är det AO liksom. Allting handlar ju om vilket odds man får på någonting. Och ett odds är ju kopplat till en sannolikhet att någonting ska hända. En sannolikhet kan ju vara svår att estimera ibland på vad som ska hända i sport. För att få det lite mer enkelt så tar vi ett exempel med en coin flip. Det är 50-50. Det är 50-50, ja. Exakt. På kort sikt så kan man ju få klave många gånger i rad och sådär. Men om man kastar ett mynt 100 000 gånger så vet man att ungefär 50 000 av gångerna så kommer det bli klave och andra gånger kommer det bli krona. Om man ställer en lite ledande fråga, om man får tillbaks 1,9 gånger pengarna varje gång det blir klave, det borde ju inte vara lönsamt. Nej. För att varje gång du vinner då så får man tillbaks 90 öre. Och varje gång du förlorar så förlorar en hel krona. Ja. Så då borde ju kurvan bli ganska fint slutande neråt. Men skulle vi säga att vi får 2,10 tillbaks på någonting som är 50% chans. Till exempel en coin flip. Ja. Det skulle man gärna ta. För då får du tillbaks en hel krona och 10 öre varje gång du vinner. Men du torskar en hel krona varje gång du förlorar. Ja. Så det är precis så det handlar om. Och spelbolagens modeller, varför man alltid förlorar i längden på sportbetting. Det är för att de har gjort... deras affärsmodell är att de erbjuder 1,9 på någonting som till exempel en coin flip. Men det vet man väl inte. Alltså jag som spelare, om jag säger 1,9 på något till exempel, då kan det egentligen vara så att det ska vara 2 egentligen. Och det är där många inte vet om. Någonting som är ungefär 50% chans att hända, det får du mellan 1,83 till 1,90 gånger pengarna på. Och det är just precis därför man torskar pengar över tid. Och det är därför vi avråder såklart alla från att hålla på med rekreationell i alla fall sportbetting. Och kasinon då? Och kasinon. Kasino funkar ju på precis samma sätt. När det gäller kasino så finns det ju inte någon osäkerhet egentligen kring vad det ska vara för true liksom sannolikhet att någonting ska hända. Utan där är det ju en dator som hela tiden ser till att du får ut mindre pengar när du vinner och du förlorar mer pengar när du förlorar. Mm. Hur den ser ut rent matematiskt. Men du kommer alltid ha, som vi kallar det, en negativ edge gentemot spelbolaget. Här har vi ett exempel på en match där spelbolaget bedömer att det är 50% chans att ena utfallet händer och 50% chans att andra utfallet händer. Vi bör erbjudas odds 2,0 på båda spelen, men som ni ser så erbjuds vi odds 1,83 istället. Det är ett praktiskt exempel på hur spelbolagen erbjuder orättvisa odds. Och genom att ta sådana här spel så förlorar man pengar i längden. Det som är det riktigt fula med spelbolagen är faktiskt att de har väldigt bra koll på vad för typ av spel varje en av deras kunder lägger. Så är det så att du till exempel lägger sån här 1,9 till coin flip, ju mer du spelar desto mer kommer de höja dina limits, säger man. Det är alltså hur mycket du får satsa per spel. Skulle du vara en sån person som tenderar att bara lägga såna här tripplar eller kanske fyrlingar eller kanske 12 stycken, då kommer de höja dina limits ännu mer. De kommer låta dig satsa mer och mer och mer pengar, desto mer de känner att de kan tjäna på det. Och på motsatt sätt, som vi jobbar, vi försöker ju att jaga den här 2,1 utbetalning. Det som händer då är att de successivt minskar limits stegvis. Så till slut så hamnar man i ett läge där man får satsa liksom 20-30 kronor per spel. Så i princip så kan inte vi fortsätta nöta våran edge liksom. Så då, alltså själva spelbolagen, de märker att ni vinner. Precis. Alltså över tid och vinner på spel. De stegvis minskar hur mycket du får satsa tills det blir liksom ett löjligt belopp som gör att vi inte längre kan göra det vi gör helt enkelt. Mm. Så de har jättebra koll på hur deras kunder spelar och anpassar limits efter det. Och det är något som många säkert inte har koll på överhuvudtaget. Nej, det hade jag inte en aning om. Så deras mål är egentligen att ha så många förlorande torskspelare som möjligt och att egentligen begränsa i princip alla vinnande spelare.
Så de vill bara ha folk som spelar hos dem som förlorar pengar. Det vill säga pengar som går från dem ner i spelbolagens ficka. Ja, det är väl största, det är väl majoriteten antar jag. Exakt. Deras mål är att de bara har sådana kunder helt enkelt. Så de letar efter folk som gör som er liksom. De märker att det här kontot vinner mer än vad det förlorar och då liksom. Precis. Och då sänker de limiten tills det inte går att spela längre helt enkelt. Ja, det är så jävla fult. Här har vi ett exempel på hur det kan se ut när man försöker att betta på olika konton. Här till vänster har vi ett konto som spelbolaget inte har upptäckt att vi är vinnande spelare. Och här till höger har vi ett konto där vi redan har spelat på. De har upptäckt att vi är vinnande spelare och de har sänkt våra limits. Så då försöker vi lägga 1000 kronor här på exakt samma match på de här två olika kontorna. Och på det vänstra här så ser vi att spelet går igenom utan problem. Spelplacerat. Och här till höger så ser vi att när jag försöker lägga det här spelet så står det här, max insats 10,80 kronor. Så jag får basically lägga 10 spänn, eller 11 spänn på det här spelet. Okej, men hur går det till då ungefär när ni letar odds? Okej, så när vi väljer att lägga pengar på ett odds på en match. Det vi tittar på då är, kommer det här oddset att vid matchstart när miljoner har omsatts på matchen och folk har gissat, folk som precis som vi sitter med jättemycket pengar och gissar på de olika lagen, hur starka de är. Målet är då alltså att när matchen startar, här har vi till exempel en match i Premier League som började för någon minut sedan. Crystal Leeds. Exakt. På marknaden nu, oddsmarknaden, precis som aktiemarknaden så justeras oddsen beroende på var pengarna kommer in. Och då har marknaden sagt sitt och vid matchstart så står Crystal Palace vinst till 2,09 gånger pengarna. Det innebär att för att kunna tjäna pengar i längden på Crystal Palace vinst i den här matchen så behöver man ha ett odds på 2,20-2,25 för att man behöver slå marknadens odds och sen lite marginal som spelbolagen har här. Att det korrekta oddset enligt marknaden är strax över 2,09 alltså. Mm. Så om vi har lagt ett spel på Premier League som vid matchstart är högre än det nuvarande oddset vid matchstart enligt marknaden så är vi nöjda med det spelet. Sen vi bryr oss inte riktigt om ett spel, om ett enskilt spel vinner eller förlorar, utan i längden så kommer vi att tjäna pengar med sån strategi. Och det precis så alla andra vinnande sportbettare arbetar. Att man behöver slå marknaden. Man behöver köpa en aktie som sen går upp. Och man behöver placera ett odds som sen sjunker. För att då man investerar i undervärderade lag. Precis som man investerar i undervärderade företag. Mm. Hur går det till då när ni hittar spelen? Vad ni ska lägga på? Okej, så vi sitter precis som spelbolagen med mjukvara som i princip försöker på en hyfsat grundläggande nivå simulera hur utfallet i en match blir. Och ingen kan förutse med säkerhet vad resultatet i en fotbollsmatch blir. Det är omöjligt. Utan det är alltid en kortsiktigt så är den är slump en del av ett utfall. Men i längden så elimineras både tur och otur. Och att i längden så är fotboll, tennis, badminton, bordtennis förutsägbart. Så då tar man aspekterna i en fotbollsmatch. Alla spelare, motspelare, skadade spelare. Och så fyller man upp så mycket information man kan. Som sen ger en information om hur starka de här lagen ska vara mot varandra. Och hur många mål det blir i en genomsnittlig match. Okej, men jag har satt förut med det här till exempel. Och mina polare och så här, så att man snackar liksom och bara. Ja, men vi lägger, det är lätt match. Exempel typ City mot någon skitlag i Premier League. Till exempel så här, 1,1 gånger pengarna. Men vi lägger in där för det är klart City vinner. Då får man ändå 10% liksom, kan man säga. Ja, precis. Och det är en misconception som många hobbyspelare har. Att det finns något som heter en säker vinst i fotboll. För det existerar inte. Utan i vår vardag, då pratar vi aldrig om garantier eller säkerheter. Det har man ju hört många gånger. Så bara, det är klart, det är lätt match. Det är lätt vinst liksom. Precis, precis. Nej, utan det svåra är ju att även om City vinner nästan alla sina matcher, att uppskatta hur många utav sina matcher de förlorar i längden mot ett givet lag. Och sanningen är att Manchester City kommer att förlora emot AIK om de spelar tillräckligt många matcher mot varandra. Så att spela Manchester City vinst kräver ändå ett odds som är högre än vad den sannolikheten indikerar. För de kommer rätt som det är förlora. Och har du ett väldigt lågt odds och får väldigt lite varje gång du vinner så förlorar du ändå en hel insats när du förlorar. Så du måste ha ett odds som gör upp för dina antal förluster. En grej jag tänkte på också när jag kom hit. Jag sa att här ligger 5 telefoner, det låg telefoner i andra rum, det låg fan telefoner överallt. Varför?
Vi har ju vår edge mot marknaden, så vi vill bara spela för så mycket pengar vi kan, och då behöver vi spela på fler konton. Så vi har konton från flera olika personer här där vi spelar med våra pengar på deras konton. Och sen när vi är klara så får de en del av vinsten helt enkelt. Men vi kommer att prata mer om det sen. De är uppkopplade till egenbyggda VPN-server som vi har också för okay. att undvika spelbolagen helt enkelt. Okej, du snackade tidigare om mjukvara, att ni använder av det. Och hur fungerar det då? Det här är Gustav, han har en bakgrund inom programmering. Gustav är ansvarig för att utveckla algoritmer som gruppen använder för att automatisera arbetet med att hitta spel. Utöver att sitta och leta odds manuellt, som min kollega berättade om, så utvecklar vi också olika algoritmer som är baserade på våra modeller och våra strategier som baseras på olika teorier vi har egentligen om spelmarknaden. Och här har vi ett exempel på kod som jag håller på att skriva just nu för att utveckla en ny bot egentligen. Och här kan vi se en bot som vi använder just nu. PL, profit och loss, hur den har gått fram tills vi började. Som vi ser så långsiktigt så går vi med vinst. Som min kollega sa också, att enskilda spel har ingen påverkan på oss. Ja, man kan ju säga i början då, till och med att i början var ni till och med minus. Ja, i början gick vi back. Det spelar ingen roll för oss, för vi vet att med tiden kommer vi tjäna pengar. Och det är också så vi jobbar, att vi utvecklar algoritmer, samlar data och ser hur har det gått på en provperiod. Och om det ser fint ut på den provperioden, då är vi beredda att gå live med dem. Så det är inte så att vi sitter och chansar vad vi gör. Vi är mer bekväma med att ta en testperiod och sen gå live. Till exempel här ser vi, här var en jobbig period då det gick mycket back, men vi kan ju lita på den data vi har samlat. Så desto mer vi tjänar pengar, desto mer vill vi betta. Men problemet är att vi begränsas av hur många konton vi har och hur mycket vi kan lägga på varje spel. Så vi vill alltid ha nya konton då våra befintliga konton limiteras. Så om någon av er som tittar på videon har ett konto som man använt eller känner någon som har ett konto, så kan man låna ut det till oss i utbyte mot en procentuell del av vinsten vi kommer tjäna på kontot. Och det är även värt att poängtera att sportbetting på det här sättet är skattefritt i Sverige. Okej, så de som tittar där hemma ska förstå. Alltså det finns ingen risk med att någon där hemma skulle skicka sitt konto till er liksom. Nej, i våra samarbeten är det alltid våra pengar som satsas. Och det är vi som lägger alla spelen och det är vi som gör allt arbete. Och jag kan även poängtera det igen, att vi uppmuntrar absolut ingen att börja med sportbetting eller att betta på fritiden. Det vi gör ska man se som ett heltidsyrke. Och det vi gör är otroligt krävande och svårt. Om någon där hemma nu sitter och tänker att den personen skulle vilja låna ut sitt konto till er, hur ska de gå tillväga då liksom? Man kan enkelt kontakta oss via ett formulär som kommer finnas länkat i beskrivningen till videon. Och gäller det då vem som helst som kan kontakta er alltså? Vi är bara intresserade av konton som redan finns. Okay. Och som det spelas på en del. Nystartade konton blir oftast limiterade efter en dag. De märker direkt alltså då kasinon, eller så hemsidorna märker då direkt att det... Ja, det försvinner direkt. Så desto mer man har spelat på kontot, desto mer intressant är det för oss att spela på det. Jag kan visa ett konto nu, som jag nyligen spelade på och som blev limiterat. Så det här kontot som jag spelat på de senaste 5 veckorna är plus cirka 580 000. Oh, fy fan. Som du ser här. 581 000. Varav kontoägaren får 20% av vinsten, 116 000, direkt i kontoägarens ficka. Men det här är ett extremt bra konto, ett av de bästa vi haft. Okay. Och det här låg ju redan back flera hundratusen. Okay. Så desto mer kontot är back, desto mer går det att vinna på helt enkelt. Det där skulle vara alltså då omöjligt att göra med typ ett konto med säg 10 000 back liksom? Ja, det ska man inte förvänta sig. Nej. Desto mer kontot är back, desto mer intressant är det. Först tänkte jag, vad är det här liksom? Så det första, för att ens gå med på att göra det här, då tänkte jag så här, jag vill ha bevis jag själv liksom också. Att jag vill ha egna bevis och inte bara screenshots ni visar mig eller så här. Och då så lånade jag ut en polares konto som var back en del. Och det tog, 9 dagar eller någonting, så fick det tillbaka den förlusten. Sen var det kontot limmat, så nu plockar ut pengarna därifrån. Men jag fick liksom svart på vitt att det här är sant. Och annars skulle jag aldrig åkt hit, jag skulle aldrig göra det här annars. Utan det är på riktigt det här fungerar. Och som sagt, det är noll risk. Alltså, ni linjerar pengar och ni spelade, min polare behövde inte göra någonting. Nej, ja, då har ju sett det i mina ögon nu. Det här är på riktigt, och liksom, ni som tittar, ni blir inte av med en enda krona. Ni behöver inte lägga in en enda krona. Liksom det, ni kan döpa om kontot också innan ni ger ut det. Det vet jag att min polare gjorde. Att han döpte om till ett annat namn, till ett annat lösenord. Om det var någon som skulle vara rädd över det på något sätt. Ni kan döpa om det till vad ni vill liksom. Ja, jag brukar alltid muntra kontoägare att ändra till något generiskt lösenord. Ja. Så att vi inte får tillgång till något annat. Så det är på riktigt här. Vad har ni gjort? Ni hade jobbat med det liksom 2 år. Ja, 2 år heltid. Bara vissa av oss har på med här 5 år. Ja, det är häftigt det här. Ja, så om man är nyfiken och
tycker jag låter intressant, så är bara kontakta oss om det här inte passar. Någon som tittar, då är det bara att inte höra av sig, som har fått njuta av en intressant video. Ja, det här, för det här tror jag ingen, jag tror fan ingen i Sverige kan göra sånt här. Jag har fått lära mig mycket också, men jag kommer ta med mig det sen när jag kommer hem. Men alltså, det har varit häftigt här. Ja, det har varit kul. Efter nu har spenderat några dagar med grabbarna bakom kulisserna och faktiskt grävt mig in på hur sportbetting och hur spelbolag jobbar, så det är fan sjukt. Jag förstår nu också faktiskt hur svårt det är. Alltså hur otroligt liten chans det är att faktiskt gå plus på betting över tid. Och som grabbarna sa också, 99,9% av spelarna förlorar ju pengar på sportbetting eftersom de blir erbjudna orättvisa odds redan från början. Redan de ens hunnit lagt sitt bett. Liksom. Jag hoppas att ni som har sett det har fått en liten insikt om hur allt det här fungerar och hur svårt det är att gå plus i längden på sportbetting. Och på kasinon, där är ingen snack om saken. Där ser bara spelbolagen till att man förlorar pengar på längden liksom, på kasinon. Och det sjukaste av allt, alltså helt ärligt, det sjukaste av allt som jag fick lära mig av det här, det var att spelare som går plus i längden blir liksom limmade. De stänger ner liksom, de limiterar folk som går plus i längden. Och tvärtom på de som förlorar mycket pengar, utan de mjölkar de ut ännu mer pengar på. Jag tycker det är helt sjukt. Och återigen, varken jag eller de här grabbarna uppmanar till att man ska sportbetta eller sitta på kasino. Har du problem eller känner du någon som har problem, så kontakta gärna stödlinjen eller spelpaus eller prata med någon. Det gjorde jag förut och det hjälpte mig. Glöm inte heller, om du är sugen på att låna ut ditt konto, att kolla formuläret i beskrivningen. Kolla även in Boysens Instagram som kan slänga upp en bild här. Och sen också, om ni skulle vara intresserade av en del 2 i det här, kanske att vi träffar boysen igen och kanske lever en dag som sportbettare, eller så här, hur ser en dag ut som en, om man jobbar som sportbetting. Om ni skulle vilja se något sånt, kommentera det, prenumerera på kanalen, tumma upp videon. Så att blir det bra respons och vi ser att ni vill se mer av sånt här, så kan vi absolut göra en del 2 med grabbarna.